Det är PH Reptile vänner igen. Vi ska spionera på idag. På mina lillebröder. Ja, på. Spionera på dem. På hans lillebröder. Lillebröder. Ja, ni får kolla. Ni får väl kolla nu. Nej, nu är de på den där stenen igen. Nu måste vi tillbaka. Där. Där. Ja, nu får ni veta hur de är i verkligheten. Vi går ner och kollar på en spel ner lite på. Ja. Nej, fett kul. Ja. Okej, nu kanske vi ska gå nu. Okej, nu kanske vi ska gå nu. Nej, det är måste dugga lite. Där är de. Vad var det? Han fick en finger till William. Det där måste vi säga till mamma. Ja. Okej, vänta. Vi går ut och kollar igenom den. Och så ska... se. Ja, nej, det behöver du inte göra. Det verkar som att de märkte oss. Men ja. Då får jag filma lite här. När de fortfarande ligger. Och förlåt. Okej, nu kanske jag ska... Okej, nu filmar jag. Det här är fett kul, William. Du vet inte vad vi gör mot dig. Det är fett och gott. Ja. Oj, jag hade insommat. Wow. Mina fötter kommer inte må bra. Jag tänker inte. Tack för att ni kollar på den här videon. Spionvideo. Men prenumerera på min kanal och likea videon. Om du tycker att det var för roligt. Mina händer har fastnat. Äpple. För jag kan inte likea din video. Kolla. Oh, nu kan jag. Tummen upp. Okej, du kan sluta. Och vi ses i en annan video. Hej då!